Sex tappra deltagare är nu kvar i Robinsons finalvecka. Nu är vinsten nära och alla nosar dem på den eftertraktade statyetten och prissumman på en halv miljon kronor. En av dem som är vidare i finalveckan är Alexander Strandberg, 44. Länge kämpade han sig fram i gränslandet innan han till slut fick chansen att komma in i Robinson. Alexander har även tävlat i en tidigare säsong av Robinson. Det är tydligt att han är en av tittarnas stora favoriter i årets säsong. Men det gäller inte alla. Tove Dalslut tävlade i förra säsongen av Robinson. I en krönika har hon beskrivit vad hon tycker om Alexander och sågar honom totalt. Alex framgångsrecept som förra säsongen fick honom att vinna folkets sympatier, många följare och antagligen kunder till hans verksamhet var hans storsinta, självuppoffrande sätt. Beundransvärt och en bra manlig förebild på alla sätt, speciellt med tanke på att han dessutom besitter den ädla konsten att verkligen kunna inspirera andra. Glöm aldrig hur han konverterade Andreas A.K. A. Värmland till kristendomen på bara några dagar och inspirerande honom att bygga ett stort träkors på stranden, skriver Tove Dalsrud i en krönika på sajten filmtop.se. Tove Dalsrud menar att Alexander fortsätter med sin taktik även denna säsong. Hon misstänker att han har en baktanke med sina välgärningar, med tanke på hur han framställer sig själv inför tittarna så menar Tove att han har annat att vinna än en statyett. Med sitt nuvarande agerande vinner han istället sympatierna från tittarna som med största sannolikhet kommer ge 100% utdelning i och med nya följare, en full DM inkorg om vilken fin människa han är och antagligen många nya kunder till hans verksamhet. Inför det sista örodet så vädjade Alexander till Paul att välja honom i duellen om han skulle bli utröstad. Detta anser Tove vara rent härskartekniskt och oschysst. Dessutom tycker hon att Alexanders val att aldrig välja en tjej i en duell känns förlegad och förnedrande mot kvinnor. Är det rimligt av Alex att begära att Paul ska riskera sin chans till en final eller är det bara rent utsagt sagt elakt? Paul ska då alltså välja Alex istället för den person han anser sig ha störst chans att vinna mot. För vadå? Att försöka verka lika macho som Alex och också vinna lite pluspoäng hos tittarna. Tove uppmanar tittarna att se Pauls situation ur ett bredare perspektiv. Att Alex eller Paul verkar ha olika agendor med sin medverkan går inte att komma ifrån och i grunden är det inget fel med det, det gör bara programmet mer intressant att följa. Det sorgliga blir bara när vi som ser det hela utifrån inte lyfter blicken och ser situationen ur flera olika perspektiv. När Paul, som faktiskt bara är där för att vinna, blir utmålad som feg och självisk utifrån ologiska grunder och underminerad av ett starkt patos, känns det som att vi som tittare har ett ansvar att se ett steg längre än så, skriver Tove Dalsryd.